kristna tro. Syftet är detsamma, mina vänner. De vill utrota kristna från sina ursprungshemländer. De vill tömma området på kristna helt enkelt. Och detta kommer vi inte tolerera. Vi kommer kämpa för att våra kristna bröder och systrar ska kunna få leva i fred och frihet i sitt eget hemland. Det är väldigt viktigt att påpeka att dessa övergrepp på mänskligheten måste stoppas, oavsett om det sker mot kristna eller andra religioner eller etniciteter. Låt mig bara citera några artiklar ur FNs mänskliga rättigheter. I artikel 1 står det i korta ordalag: alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. I artikel 3 står det: en och var har rätt till liv, frihet och personlig säkerhet. Mina vänner, även våra kristna bröder och systrar i Irak ska ha denna rätt. FN, USA, Europeiska unionen och den irakiska regeringen måste ta sitt ansvar och ge skydd och stöd för de kristna i Irak så att de kan leva i fred och frihet i sitt eget hemland. Kan man inte garantera dem denna säkerhet, då är det enda som kvarstår en autonomi, en fri zon under internationell bevakning. Jag kommer inte att ge upp. Jag kommer inte ge mig till ro så länge våra bröder och systrar mördas och fördrivs från sina hemländer. Jag vill bara tala om, under senaste 10 dagarna som kristdemokrat, vad jag har gjort för våra systrar och bröder, irakier som bor i Sverige, irakier som bor i hemlandet Irak. Jag har i en motion den 24 oktober krävt att kristna irakier ska få stanna kvar i Sverige. Jag har ställt en fråga till vår utrikesminister om att vad Sverige kan göra för att förbättra situationen för de kristna minoriteterna i Irak. Jag har ställt en interpellation till vår migrationsminister om att stoppa avvisningarna av kristna irakier. Och svaret debatten i kammaren kommer vara den 23 november. Ni är alla välkomna att lyssna, att stötta oss i denna kamp, att se till att de inte skickas tillbaka. Mina vänner, bara för några dagar sedan ställde jag en fråga i riksdagen till vår statsminister Fredrik Reinfeldt om att stoppa avvisningen av kristna irakier. För mig är detta mycket viktig fråga. Jag kommer aldrig att ge upp kampen för mänskliga fri- och rättigheter för våra kristna bröder och systrar i Irak. Jag kommer att göra allt som står i min makt att se till att ingen kristen irakier skickas tillbaka. Jag kräver att avvisningarna stoppas omedelbart. Tack, Rubel Khalaf från Kristdemokraterna, riksdagsledamot Sveriges riksdag. Nu vill jag presentera ytterligare riksdagsledamot som ska tala för Vänsterpartiet. Varsågod, Josefin Brink. Tack så mycket. Ja, mötesdeltagare, den blodiga attacken den 31 oktober i den katolska kyrkan i Bagdad var en av de värsta mot Iraks kristna sedan kriget inleddes 2003. Men tyvärr är det inte en isolerad händelse. Kidnappningar, mord,
Bombningar mot bostadsområden och vägbomber riktade mot kristna har ökat i intensitet. Och skräck och panik sprider sig bland många av de kristna i Irak. Och medan den irakiska regeringen manar till lugn och uppmanar de kristna att stanna kvar i landet, så har de misslyckats med att skydda den egna befolkningen mot det upptrappade våldet. Allt fler känner sig nu manade och tvingade att packa sina tillhörigheter och fly för sina liv. Vi har samlats här idag för att visa att vi ser vad som händer i Irak. Vi ser och vi känner solidaritet och vi kommer inte att låta det passera. För mötesdeltagare, år 1915, när assyrier, syrianer, kaldéer och andra kristna minoriteter utsattes för ett hänsynslöst folkmord i Turkiet, då blundade omvärlden och låtsades att man ingenting visste. När nu kristna minoriteter återigen drabbas av systematiska och omfattande övergrepp, så får vi inte blunda och svika en gång till. Vi måste ta lärdom av historien och nu, medans det händer, stå upp för våra medmänniskors rätt att leva sina liv i fred och frihet. Nu måste omvärlden agera på alla sätt som står till buds. Och det mest självklara och akuta är att vi måste ta vår del av ansvaret och erbjuda skydd för de kristna som nu känner sig tvingade att fly från sitt hemland. Det är pinsamt och ovärdigt att den svenska regeringen och den svenska migrationsministern tillåter att irakier fortsätter att utvisas till ett land där deras liv och säkerhet hotas. Och därför kräver Vänsterpartiet att migrationsminister Tobias Billström omedelbart går ut med ett klart och entydigt besked att inga fler kristna kommer att skickas tillbaka till en säker död i Irak. Att det flygplan som planerar att lämna Sverige i nästa vecka aldrig kommer att lämna marken, och att Sverige ska stå upp och ta vår del av ansvaret för att skydda de kristna irakierna. Det är det minsta vi kan begära av solidaritet och medmänsklighet. Men naturligtvis så måste ju våra krav och våra ansträngningar gå längre än så. Krigshandlingarna, våldet och brotten mot de mänskliga rättigheterna i Irak måste upphöra. Och en verklig demokrati i Irak måste upprättas. Krigsförbrytarna och de som gjort sig skyldiga till brotten mot mänskliga rättigheter måste ställas inför rätta. Världssamfundet måste ta ansvar för att detta kommer till stånd med oberoende utredningar och ordentligt skydd för de alla medborgare som lever i Irak, oavsett etnicitet och religiös övertygelse. Och här måste Sverige och Sveriges regering vara med och ta sin del av ansvaret för att Irak blir ett land där alla människor, oavsett tro och oavsett etnicitet, kan garanteras ett liv i fred, säkerhet och åtnjuta fullständiga medborgerliga rättigheter. Tack ska ni ha. Tack Camilla. Nu har vi också Centerpartiet representerat. Vi har Afra Malki som är ersätter riksdagen och representant för Centerpartiet. Jag ska ta några ord på svenska. Det är, systrar och bröder, det är väldigt svårt att tillägga efter allt klokt som har redan sagt här idag. Men med tung hjärta står jag här bland er för att minnas det som hände och händer vårt folk i Irak. Jag står här för att fördöma den pågående slakten mot vårt folk i Irak. Jag blir mer och mer övertygad om att det finns en plan för att döma Irak på vårt folk som lag grunder för civilisationen i Mesopotamien. Systrar och bröder, gör vi ingenting så kommer Mellanöstern att tömmas på kristna.
Vi har sett tendenser och prov på detta i till exempel Egypten och Libanon tidigare. Jag tycker att det är skamligt att Sverige inte har fördömt dåden mot kristna i Irak. Och vill därför uppmana och kräva att Sveriges utrikesminister Carl Bildt ska fördöma dessa dåd och ta kontakt med Iraks regering, FN och även EU för att garantera skyddet av kristna i Irak. Och det här skyddet tror jag inte är nåbar om vi inte ser till att en autonomisk zon under FNs beskydd byggs i Irak, helst i norra Irak. Till sist vill jag uppmana vår migrationsminister Tobias Billström att se till redan från idag att kristna iraker får stanna i Sverige. Och de behöver ju skydd. Och till slut så vill jag säga bara fyra ord till er som har redan sagt tidigare. Sluta döda kristna i Irak.